Hej och god morgon. Jag sitter här på morgonen med en kopp te. Jag tror att många av de som följer mig på Facebook och min blogg vet att jag blev utesluten från SD i november 2018. Och att jag blev utlovad ett brev från Mattias Karlsson med orsakerna till min uteslutning. Men jag har väntat på det här brevet nu i 3,5 år. Och jag lär aldrig få något. Och jag vet att det är många SD-medlemmar i Kalmar och sympatisörer och som har röstat på SD i Kalmar. Att ni är besvikna och hade velat att jag skulle vara fortsatt kvar i SD. Men som säkert de flesta vet så har jag startat ett eget kommunalt parti, Framtid Kalmar. För jag vill gärna fortsätta i politiken. Och det är min enda chans. Och det är att starta ett eget parti och bli invald som politiker för det partiet. Nu har ni, sympatisörer, väljare, SD-väljare, en möjlighet att visa ert missnöje med uteslutningen av mig. Genom att rösta på Framtid Kalmar i kommunvalet Kalmar. Och sätter ni även ett kryss på mig på valsedeln. Så gör ni den här markeringen ännu tydligare mot min uteslutning. Så jag hoppas att ni väljer och röstar på Framtid Kalmar. Då kan jag garantera att Framtid Kalmar är ett kommunalt parti i kommunfullmäktige efter den 11 september. Och jag kommer inte göra er besviken i kommunpolitiken. Utan jag kommer granska de maktfullkomliga socialdemokraterna väldigt hårt i sömmarna. Precis som jag har gjort under de senaste åren. Det kommer jag ge er ett löfte. Det kommer jag fortsätta med. Lycka till i valet. Jag hoppas att ni väljer Framtid Kalmar. Tack.